det kommer en dag när man inser att jag har ju misslyckats på alla sätt. Man är ömklig och klen, har ju följts med idén hur mitt liv ska bli lyckat och hett. Jag har trott på succé, jag trodde faktiskt att någonting skulle ske. Jag har trott att jag hade, ni vet, det kallas det där. Men till slut slår det mig, jag är talanglös och nöjd. Då går det upp för mig vart än det bär. Och då vill man helst bara försvinna. Men då finns det en lösning att finna. Då får man knulla sina värdelösa gener. Vila är att sända hopp till nästa generation. Lyckas skaffa ett barn, är du plötsligt en auktoritet. Dina ord får en kraft som de aldrig förr har haft. Och det finns inget som du inte vet. Från att ha levt som en sövd är du helt plötsligt behövd. Och du har blivit en förebild stor. Och du fått mening, motiv för ett meningslöst liv, precis som din farsa och mor. Mången känner sig själsligt urholkad. Klart att världen